Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska alla My Little Ponysar få glassar i olika färger. Och Puckins, den röda pandan, är med och hjälper till. Då kör vi! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska alla ponysar få massa glassar i olika färger. I glassmaskinen. Tokigt va? Hej Puckins och hej alla barn, vad kul. Ja, här ser jag allihopa. Här har vi Rarity, Applejack, Twilight Sparkle, Rainbow Dash, Pinkie Pie och Fluttershy. Och massa lera, glassstrutar och lite glassbägare i olika färger. Vad smaskigt! Ja, så jag tänkte att vi ska ta med ponnisarna till glassmaskinen och göra en massa roliga glassar. Bra va? Ja men jättebra, då kör vi! Och här har vi Twilight Sparkle och hon är nog jättesugen på att få sin glass. Och här har vi glassmaskinen och här stoppar man ner lera och så kommer det ut som smaskig glass. Som vi sen kommer lägga i den här glassstruten. Ja, vilken fin glassstrut. Ja, vi svarar. Och den kommer vi stoppa in sen. Så all lera hamnar i glassstruten. Vad smart. Och vilken färg ska Twilight få? Jag tycker hon ska få lila glass. Eftersom att hon är lila. Då ska vi ha lila lera som vi stoppar in i glassmaskinen. Så nu har vi stoppat in leran i maskinen. Så nu ska vi göra glass. Wow, vad smaskigt det ser ut. Vi tar lite till. Oj, struten ramlar. Det var tokigt. Så nu ska vi göra en lila glass. Så där. Så nu är den lila glassen färdig. Men det fattas någonting. Ja, jag vill ha lite roliga chokladfigurer på glassen. Precis. Och vad ska vi ta nu för någonting då? Jag vill ha en nalle. Okej, då ska vi göra en chokladnalle. Och då ska vi använda den här bruna leran. Så där. Vilken fin nalle. Så här har vi den lila glassen. Och det var ju Twilight Sparkle som fick den. Den såg jättesnaskig ut. Ja, visst gjorde den. Ska vi göra en till? Ja. Och nu har vi Applejack här. Och hon är sugen på sin glass. Och vilken färg ska hon få då? Hon ska ha den här bägaren. Så vi sätter den där. Jag tycker att hon ska få en orange glass. Okej. Så då har vi orange lera här. Som vi ska stoppa in i glassmaskinen. Ja! Så nu har vi stoppat in leran i glassmaskinen. Så nu ska vi göra glass. Vi tar lite till. Wow, det ser jättesmaskigt ut. Ja, visst gör det. Så nu ska vi göra en orange glass. Nu är den orangea glassen klar. Men vi måste nog ha någon liten chokladdekoration på den också. Ja, det måste vi. Och jag vill ha en rosett. Okej, då ska vi göra en brun chokladrosett. Så där. Så då ska vi bara sätta på den på glassen. Så. Så Applejack fick en orange glass. Den såg jättegod ut. En god morotsglass. Ja, vad tokigt. Och nu har vi Rainbow Dash här. Och hon vill nog också jättegärna ha en glass. Och hon ska få den här gröna bägaren. Men vilken färg ska hon få på sin glass, Puckins? Jag tycker hon ska få en blå glass. För hon är blå.
Okej, det låter ju jättebra. Så då ska vi använda blå lera som vi ska stoppa in i glassmaskinen. Ja, vad bra! Så nu har vi stoppat in glassen i maskinen. Så nu ska vi göra massa blå glass. Den ser jättegod ut. Ja, visst gör den. Så nu ska vi bara snurra ihop det här till en blå glass. Sådär, så nu är den blå glassen klar. Men den måste ju också få någon chokladdekoration. Ja, den måste få en jordgubbe tycker jag. Okej, då ska vi göra en brun chokladjordgubbe. Sådär. Så då sätter vi den på glassen. Vad snaskigt. Så Rainbow Dash fick en blå glass. Den blev jättefin tycker jag. Blåbärsglass. Och här har vi Rarity. Och hon vill nog också jättegärna ha en glass. Och hon ska få sin glass i den här glassstruten. Så vi ska bara sätta den här. Och vilken färg ska hon få på sin glass? Jag tycker hon ska få en vit glass. Hon är vit. Okej, det blir jättebra. Så då ska vi använda vit lera som vi stoppar ner i glassmaskinen. Ja! Så nu har vi stoppat ner lera i glassmaskinen. Så nu ska vi göra glass. Oj, vad gott det ser ut. Ja, visst gör det. Så nu ska vi bara snurra ihop det här till en glass. Sådär, så nu är den vita glassen klar. Och vad ska den få för chokladfigur av Puckins? Jag tycker den ska få ett chokladbär. Okej, då har vi brun lera så vi kan göra ett chokladbär. Sådär. Så då ska vi bara sätta den på glassen. Så Rarity fick en vit glass. Den såg jättegod ut. Som en riktig mjuk glass. Ja, visst gjorde den. Då är det nästa ponys tur. Och då har vi Fluttershy. Och hon är ganska sugen på en glass hon också. Och hon ska få en glass i den här rosa bägaren. Vilken färg tror du hon vill ha? Jag tror hon vill ha en gul glass. Okej, då ska vi använda den här gula leran som vi ska stoppa in i glassmaskinen. Ja, vad bra! Så nu har vi stoppat in leran i maskinen. Vi tar lite till. Åh, den ser jättesnaskig ut. Så nu ska vi snurra ihop det här till en glass. Sådär, så nu är den gula glassen klar. Och vad ska den få för dekoration, Puckins? Jag tycker den ska få en stjärna. Okej, då ska vi göra en brun chokladstjärna. Ja! Sådär. Så då ska vi bara sätta på den på glassen. Vad fin den blev. Ja, visst blev den. Så Fluttershy fick en gul glass. Snaskigt. Jag vill också ha en gul glass. Okej. Då är det nästa pony och då är det Pinkie Pie. Hon ser också sugen ut. Hon ska få sin glass i den här blå bägaren. Så vi sätter den under glassmaskinen. Vilken färg ska hennes glass få då, Puckins? Jag tycker den ska vara rosa. Okej, det blir jättebra. Så då ska vi använda rosa lera som vi ska stoppa ner i glassmaskinen. Åh, vad spännande. Då kör vi. Så nu har vi stoppat ner rosa lera i maskinen. Så nu ska vi göra glass. Vi tar lite till. Så där. Så då ska vi snurra ihop det här till en glass. Så
nu är den rosa glassen klar. Men den måste också få någon chokladdekoration. Ja, jag tycker den ska få en chokladblomma. Okej, då ska vi göra en brun chokladblomma. Så där. Så Pinkie Pie fick en rosa glass. Den var jättefin, speciellt chokladblomman. Så nu har alla ponysar fått sina glassar. Ska vi kolla på dem lite närmare? Ja, det gör vi. Så Applejack fick en orange glass. Och Fluttershy fick en gul glass. Rarity fick en vit glass. Rainbow Dash fick en blå glass. Pinkie Pie fick en rosa glass. Och Twilight Sparkle fick en lila glass. Så nu får ponnisarna äta upp alla smaskiga glassar. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!